Leif! Leif! Hallå! Hej! Sker det jävla huset. Tjena. Tja. Hallå, jo. Ja, nu har jag haft inbrott i natt igen. Mm. Aha. Ja. Inbrott igen alltså? Ja. Nej, alltså jag vaknade ju när de kom, men du vet. Alltså jag vågade inte gå ut och kolla. Det var... Jag fick ju med sig geväret då. Från vapenskåpet alltså. Och sen hela min frimärkssamling putsväck bara. Så att man vill ju bara gråta alltså. Det är ju... Vad fan. Mm. Alla Leif han har sovit hela jäkla natten i alla fall. Så att... Ja, okej. Okay, ja, just det. Ja. Det har han. Jaha, ja. Nej, alltså vet du, för jag börjar tycka att det här känns riktigt obehagligt det här. Tyckte du inte? Jo, det är väldigt oroliga tider och är obehagligt, som du sa. Ja, precis. Jo, verkligen. Jo, det är ju. Fy fan. Men vad säger du? Ska vi ta och ses lite grann ikväll, eller? Och umgås tillsammans allihopa. Ja. Eller om du vill. Eller alltså, jag vill. Man vill ju inte sitta ensam. Alltså, det håller jag med om. Det vore kul. Eller skönt att umgås lite grann. Ja, men va? Fan va? Ja. Vad kul. Ja, men då... Ja, men kom förbi då. Ja. Vi blir 19 snåret eller något sånt. Och så bjuder jag på lite grillat. Och... Absolut. Ja. Det blir kanon. Ja, så kanske man kan tänka på något annat. Ja. En liten stund i alla fall. Ja, en liten stund. Ja. Jättebra, Anders. Ja. Ja, men säg så. Ja, sägs. Så de har varit här igen. Alltså fy fan vad obehagligt. Ja, vänta du. Tills du får se vem det är så blir det ännu mer obehagligt. Ser du? Det där är du, Leif. Nej. Det där är inte jag. Så där tjock är inte jag. Så att... Jag... Exakt. Och vet du vad du gör sen då? Sen tar du bilen och åker iväg och är borta i 6 timmar i sträck. Wow! Oh, fy fan. Ja, fy fan, det är rätt ord. Alltså jag får så jävla svindelångest nu, Bill. Ja, det är... Jag vet inte vad man ska säga. Men nu har vi i alla fall blivit bjuden till Anders på grillfest. Om en halvtimme ska vi vara där. Så vi får bara gå dit och så får du säga sanningen. Helt enkelt. Och så får du sluta med de där jäkla tabletterna. Du, stopp. Oberlägg. Va? Ja, men snäll. Jag kan kanske kan sluta med tabletterna. Men vi ska inte säga någonting. Inte något. Varför då? Ja, men snälla Billy, vi har ju precis gått och blivit kompis med Tony och Anders.
Alltså, tror du vanligtvis att vi skulle gått och blivit bjuden på någon grillning? Nej, det hade vi inte. Ja, ja eller ja. Det har du rätt i. Jag tänkte inte så långt. De kanske har något annat att grilla än blodpudding också. Exakt. Det här är... Det löser sig. Alltså, vi hittar på någon lösning bara.